tiden stänga av solen och telefonen. Ta ner månen, hindra jorden från att rotera. Stoppa trafiken, stäng av musiken. Alla stanna, tysta, lyssna, för nu händer det. Nu smäller det, nu exploderar det. Kolla, vrida, vända, vända. Jag skiter i dig. Var redo, författar du? Vad fan du tog nu med handen? There's a new me coming out. And I just have to live. And I... Ja, vi vill prata om sex och knulla. I'm completely positive. I think this time around I am... Kom igen, hunden, den hänger upp och ner i grenen. Och magen helt där uppsprätta. Och palmarna hänger utanför. Alltså, jävlar. Så här vanligt, skrämmande, pirrande, och jag drömmer om att hon blir kär i mig. Vem av oss är det? Ingen. Jag är kär i Karin.